Vad blir då högerledet om x är lika med 2? Då tar jag och byter ut x här mot en 2 Så får jag högerledet lika med 4 gånger 2 minus 3. 4 gånger 2 det är 8 minus 3. Det är lika med 5. Så svar här. Högerledet är lika med 5.